Hej allihopa! Hallå! Idag skulle det egentligen kommit upp en tävlingsvlogg, men den har tyvärr blivit inställd och vi får ju ta och förklara lite varför. Ja, det är nämligen så att Taga fick ett sår för några veckor sedan och det vägrade läka, så att jag försökte fixa till det, men det blev bara värre. Alltså, vad är det med honom att få så här konstiga sår eller? Så vi tog ut veterinär i fredags och boppen, dessutom var boppen halt då. Alltså allting händer alltid på samma gång. Ja. De är alltid skadade samtidigt. Typ. Mm. Så nu står Taget på penicillinkur och metacam och boppen står på metacam. Och ska göra det en vecka, så får vi se hur han känns och ser ut efter det. Mm. Förhoppningsvis kanske det bara var något litet, att han hade sträckt sig i hagen. Man vet ju inte, för vi hittade ingen hovbuddla eller något sånt där. Men det var därför som vi inte tävlade igår i alla fall. Så det vi köper på en vanlig hederlig video i alla fall. Och idag så ska vi göra en storytime, för det var länge sedan. Ja, och det kommer bli om lite roliga hästminnen från när vi var små. Mm. Så vi kör igång. Ja. Okej, först och främst så ska vi ta och berätta lite om en häst som heter Sally. Och Sally var ju en av våra favoriter av ridskolehästarna. Hon var hur härliga som helst, vi har pratat om henne förut. Men hon är nordsvensk ardenne, va? Ja, ardenne halvblod skulle hon vara. Men jag vet inte om hon hade någon stam, men de sa att hon var där, för att hon var en riktigt stor tjej. Ja, men hon var lite så här, hade taxmed, alltså hon var så söt. Ja. Eller är, hon lever fortfarande. Mm. Men hon var också lite bestämd då, kan man säga. Ja. Minst sagt. Så vi kan ju börja med min historia, för vi har faktiskt varsin historia om brötiga Sally. Ja. Jag skulle lasta henne, för jag tror att vi skulle typ ta hem henne för sommarbete. Eller ta hem henne, ja. Så då skulle jag lasta henne, hade grimskaft, jag tror till och med att jag hade typ ett, nej jag hade nog inget kedjegrimskaft. Nej, jag hade ett vanligt grimskaft. Mm. Skulle lasta henne, och Sally bara, nej. Så hon sprang iväg med mig hängandes efter i grimskaften. Alltså det måste sett så roligt ut. Jag typ sprang efter, för jag är lite sån att jag vägrar släppa. Ja. Men till slut, alltså jag hade ju inte suck att hänga med henne. Nej. En stor häst på liksom 800 kilo kanske. Så hon bara, tack och hej, nu springer jag härifrån. Ja, hon var inte sugen på det. Nej, så och vi fick fånga in henne sen, och sen fick vi lasta henne som tur var. Ja. Och min historia då, den är ganska så mycket annorlunda, men det har också med brötsall att göra. Och det var någon vinter på ridskolan, så skulle vi ta in hästarna. Och normalt sett så kunde man göra det genom att släppa dem i liner, för att hagarna var på den sidan. Men av någon anledning så gick de i hagen till bakom stallet istället, så man var tvungen att ta in alla för hand. Och det var inte så smidigt, med tanke på att de var typ så här 15 stycken och så skulle man göra det. Och när det var kolsvart ute. Ja, det var typ inga lampor där bak. Nej, det var jättemörkt. Och då ska vi till nästan, och jag har för mig att jag håller i Gideon, som var typ ridskolans snällaste häst. Mm. Och sen så helt plötsligt, bara när jag vände mig oss, kommer Sally. Det var du som ledde henne. Jag tror det. Alla hade tappat Sally, för hade Sally på spörs och springer iväg. Och Sally springer rätt över mig, så jag känner att jag landar på backen. Stackars Gideon blev jätterädd och sen sprang runt mig. Och jag bara, alltså min första instinkt var att jag skulle kura ihop mig som en boll och liksom så här. Händerna över huvudet. Ja, skydda huvudet. Skydda huvudet så att jag inte skulle trampas på. Jag tänkte, nu dör väl jag. Fast det var ingen som trampade på mig. Men det hade ju kunnat gått jäkligt illa. Ja, och det är ju därför man egentligen ska ha hjälp på sig när man hanterar hästar överhuvudtaget. Precis. Jag menar, sånt här kan ju hända liksom. Mm, exakt, men nu gick det ju som tur var bra. Ja. Men det var så läskigt också när det var mörkt och så bara kommer dun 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 dun. En gång där Sally sa nej, tack och hej. Jag tror att hon gjorde det med mening, men det var bara, hon var lite klumpig. Ja, och lite bestämd. Precis, hon ville vara förbi mig och tyckte att jag inte flyttade på mig helt enkelt. Och en lite kortare historia som vi har, det är från när vi hade vi hand om prova på, eller vi hjälpte till på prova på. Ja, vi hjälpte till på prova på. Ja, och för oss hästmänniskor så är det ju vissa begrepp som är så himla liksom tydliga, som man tänker inte ens på det. Utan till exempel när vi har ridit och ska skölja av bettet, så kan jag säga, ja men jag ska bara skölja av tränset, för att man fattar ju att det inte är hela tränset som man sköljer av, utan bara bettet. Och så hade vi haft prov på ridning, och så säger jag till en av de här eleverna som har skölat på, ja så kan du gå och skölja av tränset innan du hänger upp det. Och där hängde tränset en drypande vått. Hela tränset var droppa om. Men det är ju såhär, det är ju skitdumt vad som hon gjorde, eller hon gjorde ju bara som jag hade sagt att henne göra. Ja, bokstavligt talat liksom. Mm. Så det var ju dumt av dig att säga att bara bettet och liksom gå med och visa hur man skulle göra. Men man tänker ju inte så långt med vissa grejer. Pedagogiska Emma. Men jag såg nog inte ens att det hängde där drypet. Det var du som jag såg det, va? Men såg du någon här hängde upp det, eller såg du bara att det hängde där? Nej, jag sa att det hängde där och bara, jag visste ju vilken häst hon hade. Jag bara, men
Emma Borg. Och en annan historia, det var när jag var typ 12 år gammal. Så skulle jag och min kompis ha ridläger. Och hon hade som en egen liten gård som hon hade sina hästar, två stycken i. Och den låg typ så här 200 meter från vårat barndomshem eller så här. Det var ju väldigt nära hemifrån. Mm. Och det här var liksom inget ridläger som vi betalade på och åkte till. Utan det, vi hade ingen ridlärare. Alltså vi anordnade det här läget själva. Ja. Så vi sov över i sadelkammaren och vi liksom gick all in för det här ridlägerkänslan. Mm. Det enda som vi inte gjorde istället var att äta. För vi, ja, det fanns ju liksom ingen, ingen kök eller någonting. Så vi fick åka hem och äta och gå på toa. För det fanns ingen toalett heller för den delen. Nej, så vi hade ju liksom så här planerat upp hur det här skulle, ridläget skulle gå till. Att vi skulle både rida ut och ha dressyr. Det skulle vara två pass per dag, för det brukar ju vara på ridläget. Mm. Och så pågick det under två eller tre dagar. Ja, några dagar. Mm. Ja, så vi hade skrivit upp så här utritt, dressyr, markarbete, hoppning. Och så skulle vi ha en avslutning. Ja, en avslutning också, för det brukar vi också ha på ridläget. Ja. Men det var bara det att vi tyckte det var så himla kul att hoppa. Så att de flesta pass strök vi där det stod dressyr liksom. Och det blev hoppning istället av någon anledning. Så typ så hoppade vi inte särskilt högt. Så det var inte särskilt slitsamt för de här hästarna. Och det var under typ 2-3 dagar. Men ändå. Ja. Men det roliga var att vi hade ju såhär avslutning och grejer. Och då gjorde vi ju saker som vi inte hade tränat på under veckan. Alltså det brukar ändå vara så här att när man har ridläget. Men det här visar vi upp att det här har vi gjort. Det här har vi lärt oss. Men vi, jag vet inte, vi körde lite och så hade det någon genom ett dressyrprogram och så hoppade någon lite. Ja. Men vi hade ju typ bara hoppat. Alltså det var så konstigt. Och du måste ju berätta om en lite rolig grej, va? Ja, det var så kul. Anna hade lånat min, ja på den tiden så fanns det inte direkt några systemkameror utan det var en liten sån här kompakt kamera. Skitdålig för det första, det var fan den sämsta skit jag har varit med om. Det hade alla lånat och så tog de massa roliga bilder på sig själva typ när de var på lägret. Så skulle jag åka hit en kväll och busa lite grann med dem och skrämma då Elina. Då kom jag dit, jag har cyklat dit och så parkerade jag min cykel. Och sen så öppnade jag dörren till sadelkammaren, jag vet att jag ska ligga och sova. Och jag bara, buuuu, säger jag. Och vad händer då? Jag får inte riktigt den reaktionen, jag tror att jag ska vara. Utan det som hände är att Anna börjar avslipa. Och jag bara, men herregud, när du står där, jag har förstört din kamera, Emma. Och alltså, när jag var liten så led jag av extremt dåligt samvete vad det gäller allt. Alltså på riktigt, det var något som typ gjorde, alltså det var ju en stor tyngd för mig eller så här. Så att när jag hade kört Emmas kamera, alltså jag hade så dåligt samvete. Så när hon kom och skrämde oss, då blev jag ju liksom inte rädd, utan jag blev bara så här. Skämdes typ, ja men verkligen så här, skämdes över att jag hade förstört din kamera. Jag menar, what's the big deal? Min reaktion var typ, jaha, ja, det var en kamera där, säkert inte speciellt dyr heller för den. Nej, och det var klart att det inte är kul att grejen går sönder, men herregud, det var en kamera. Och nu till vår sista historia idag som vi faktiskt kom på bara häromdagen. Det var Anna som sa det till mig, jag började skratta så mycket när hon sa det. Det här var första året som vi skulle ha sommarhäst, vi hade ridit i ett år. Då var det ett år? Ja, alltså, ett år var det. För jag var 10 och du var 12. Så vi var ju verkligen fortfarande nybörjare och inte alls speciellt rutinerade. Vi hade aldrig haft liksom egen häst eller sådär. Nej. Så hade vi pappa som är hästkunnig och har växt upp på gård och sådär. Men han hade inte heller ridit. Han hade nog inte ens börjat rida. Nej, det hade han inte. Nej. Och vi var ju liksom lite rädda dessutom. Man är ju inte så särskilt trygg i början. Nej, vi var ganska osäkra när vi började rida. Och så hade vi våra favorithästar på ridskolan. Och när man hyr sommarhäst så gjorde vi så att vi fick önska de hästarna som vi ville hyra. Man fick läsa sätta första, andra och tredje hans val. Ja, jag tror det. Och vi ville hyra två hästar. Och då hade vi främst önskat Hellman och Gideon. Hellman var ju vår favorithäst, som ni vet. Mm. Och Gideon, det var också en väldigt snäll häst på ridskolan. Mm. Eller pony, det pony. Men sen när vi får beskedet om vilka sommarhästar vi ska få, då blev vi inte lika glada. Nej, för då fick vi stallets två absolut värsta hästar. Alltså vi hade önskat de snällaste, gulligaste ponnyerna och fick två stora hästar som bockrade, busade, slängde av folk på lektionerna. Ja. Den ena var sur som en bi. Men alltså, grejen är att
är man rutinerad så är de här hästarna roliga att rida. Ja, att det var ju lite fart i dem. Ja, men vi gillade ju verkligen dem några år senare. Ja. Men just här, och vid den här tidpunkten så var en av hästarna, han blev jättesnäll några år senare. Ja. Han hade lugnat sig. Men han var helt galen i det här. Han kastade av alltså alla. Ja. Det var typ såhär, har jag fått Pontus idag? Då innebär det att jag ska få tunga grus idag då. Alltså. Ungefär så. Och den andra hästen, Hachi, hon var snäll att rida. Mm, men hon var ju ganska pigg och stark. Och sen så var hon ju så in i helskotta sur. Alltså. Såhär, när jag sparkar åt henne i boxen. Ja. Men hon var verkligen, alltså hon var ju inte på ridskola jättelänge. Nej, för att hon trivdes inte där. Nej. Men alltså grejen är att det gick ganska bra ändå att ha dem här under sommaren. Det gick över förväntan. Ja. För de blev ju verkligen så mycket bättre också. Ja. När de kom ifrån ridskolan och fick gå på bete. Och de tyckte väl det var skönt liksom. Ja. Men vi blev ju så ledsna när vi fick dem. Ja, alltså jag vet inte hur länge jag grät. Nej. Alltså jag var så ledsen. Ja. Jag hade verkligen önskat våra två älsklingshästar och så bara Hachi och Pontus. Ja. Det var den sommaren förstörd. Men det gick ju bra så typ var vi. Jag tror inte jag flög av en enda gång. Nej, jag tror inte. Alltså jag vet inte, jag tror inte jag red dem jättemycket utan det var typ mer pappa och vi hyrde ihop med en annan kvinna som vi hade dem hos för mig. Ja. Kommer du ihåg det? Mm. Ja. Mm. Och då där fick vi ju rida tre skättisar också. Mm. Så jag red dem mer på dem väldigt ja. Så man kan ju säga att en sak som vi lärde oss under vår ridskoletid det var att vi kunde inte ta för givet att vi skulle få våra favorithästar både på lektionerna eller när vi skulle hyra inför sommararbetet. Ja, eller tävlingar för den delen. Nej. För det kommer jag också ihåg att jag skulle, då skulle jag också rida. Men skulle jag ridit? Jag kommer inte ihåg. Men då fick jag Pontus i alla fall. Och jag var så himla osäker på honom. Så jag typ gick in och skulle hoppa typ en lätt D eller 90 cm eller så här. Men jag fick gå ut för jag var för rädd. Mm. Han blev så busig. Ja. Han var en riktig buse. Ja. Lille Pontus. Mm. Det var alla historier vi hade för den här gången och vi har faktiskt precis lagt upp en liknande film på vår icke-hästiga YouTube-kanal och länken till den kanalen hittar ni i beskrivningen till det här klippet. Hoppas att ni tyckte det var en rolig film idag och vi syns igen på onsdag. Det gör vi. Hej då. Hej då.